fan kunde jag ställa den? Ja, det undrar jag också. Fan, du har tjänat 2000 spänn, det är ju skitkul. Jag vill inte ha dina pengar, Micke. Fattar inte du vad vi har gjort mot Simon? Jag har förstört allting. Ja, men det är över nu. Över? Jag har förstört Simons liv. Du är väldigt, väldigt upprörd nu. Och jag försöker ha en konversation med dig som en vuxen människa till en annan vuxen människa. Men det är jättesvårt. Det är jättesvårt för mig när du gör sådär. Du är fan helt jävla sanslös. Nu måste jag åka härifrån. Jag måste lämna den här stan. Lugna, jag känner Simon. Jag har handskats med det. Jag tar tag i det. Simon, öppna nu. Jag har ju bett om ursäkt. Vad vill jag ska göra? Ska jag be om ursäkt igen eller? Förlåt. Så här ställer jag upp för dig och fixar ett riktigt jävla Hollywood. Jag tycker faktiskt att du kan visa mig lite mer tacksamhet än det här. Det tycker jag faktiskt. Simon. Alltså jag ska fan ha tillbaka min telefon nu då. Jag ska ha tillbaka min telefon. According to her psychic, Janet. Simon, har du plåster? Jag har skärpt mig. Men det jag kommer att säga dig.